Först ut i vattnet 200 meter ryggsim, och vi återkommer då med finalisterna här snart från föregående simning 100 meter medley för damer. Men innan vi har kommit så långt ska vi såklart även ge er nästa hit som väntar 200 ryggsim herrar, och då ser vi Per Tidius Mowinkel från Bergen bana nummer 1. Bana nummer 2, där har vi från huvudstaden Jesper Frost Thomsen, bana 3 från Bergen Sander Røye. Bana nummer 4, där har vi Sveriges Petter Fredriksson, bana 5 från Danmark Mattias Sander Rysgård. Bana nummer 6, där har vi Bergen och Sondre Urdal. Bana 7, Västerås Filip Björkholm, och bana 8, där har vi Varbergs Daniel Andersson. Into next heat, in lane 1 från Bergen, Per Tidius Mowinkel. In lane number 2 från Hovestand, Jesper Frost Thomsen. In lane number 3 från Bergen, Sander Røye. Then in lane number 5 from Denmark, Mattias Sander Rysgård. And in lane number 6 from Bergen, Sondre Urdal. Då vänder vi där med Axel Pettersson i täten. Första 100 är 59 blankt. Bakom honom Martin Borak, 1.01.76, och trea i det här loppet Ulle Sköld med 1.02.45. Har vi Pettersson på väg uppåt 150 meter, och han kontrollerar ju det första hitet. Ska sikta sig ner mot en tid runt 2.10 för att kunna vara säker, gissar jag, runt en finalplats. 2.12.49 krävs det för ett år sedan under svenska simspelen 2015. Och det är tid som han ska ha större bekymmer att ta av. Tredje fjärten på 30.72. Vi hade den för igår här på 32.22. Tre i loppet, där hade vi då Ulle Sköld med 32.62. Ska vi efter det här också ge er finalisterna när det gäller damernas 100 meter medley. Men innan dess har vi en diskvalifikation att läsa upp. Vi tar först Axel Petterssons tid här. Den blir 2.00.51. Martin Gorak 2.05.34 och Ulle Sköld 2.08.40. Second place, Martin Gorak 2.05.34. Men som sagt, vi har en diskvalifikation ifrån 100 meter medley tidigare. Och då är det som så att det gäller hit nummer 3, bana nummer 3, för en felaktig simning. We have disqualification in event number 32, heat 3, lane number 3. This disqualified earlier on in 100 IM for women. Event 32, heat 3, lane 3 is disqualified. Och med det så ska vi då kunna ge er en resultatlista till detta lite senare. Finns publicerad via live timing, och vi återkommer med en resultatlista alltså för 100 meter medley damer här alldeles strax. Men det är tid för nästa heat innan dess. Vi tar det mellan heat 2 och heat 3 här senare. Och i heatet som väntas så ser vi Per på bana 1, vi har Jess på bana 2, Sander bana 3, Petter bana 4, Mattias bana 5, Sondre bana 6, Filip bana 7 och Daniel bana nummer 8. Snart är det alltså tid för det andra heatet, vi avvaktar lite till. Och då kan vi ännu en gång meddela att i eftermiddag så startar vi ju med final här på Vilundabadet från klockan 17.00. Har ni inte möjlighet att vara på plats, kika gärna in på sändningen via livetiming.se. Klicka in på funktionen Superlive så har ni möjlighet att följa oss under eftermiddagens finaler, liksom nu under försöken. Vi är redo och gör oss klara för hit nummer 3.